Fanny Kaplan var halvblind och kunde inte skjuta. Ändå anklagades hon för mordförsöket på Lenin. Lenin skrev: må 90% av det ryska folket gå under om 10% får uppleva världsrevolutionen. Tjekan, extraordinära kommissionen, det vill säga den politiska polisen, skaffade sig slaktgårdar och slaktkällare för att döda så många klassfiender som möjligt. Lenins kamrat och älskare Grigori Zinoviev skröt: vi kan utplåna en hel samhällsklass. Här ser vi kommunismens offer i Charkov, Ukraina. Kommunismens ondska är verkligen bottenlös. Lenin: ju fler av företrädarna för det reaktionära prästerskapet som vi lyckas skjuta, desto bättre. Lenin betonade: vi måste utnyttja all list och olagliga metoder, förneka och dölja sanningen. Frimuraren Lenin sade: vi kan och måste skriva på ett språk som hos massorna väcker hat, avsky och annat dylikt gentemot dem som icke håller med oss. I Tjekans veckotidning publicerades listor på de skjutna och annorledes avrättade. Enligt dessa uppgifter avrättades det enbart under åren 1918-19 1,7 miljoner människor. Det blev en ström av blod i Ryssland. Tjekan fick anställa likräknare. Enligt officiella sovjetiska uppgifter från maj 1922 avrättades under 1921 och fram till april 1922 1 695 904 personer. Bland dessa offer fanns biskopar, professorer, läkare, officerare, poliser, gendarmer, advokater, tjänstemän, journalister, skriftställare, konstnärer, sjuksköterskor, arbetare, bönder. Deras brott var antisocialt tänkande. Ögonen stacks ut. Man skar av näsa och öron. Tjekisterna i Charkov ställde upp offren i en rad och spikade fast händerna i ett bord. Gjorde ett snitt med en kniv runt handleden, begöt händerna med skållhett vatten och drog av huden. På andra håll lade man offrets huvud på ett städ och tryckte sönder det långsamt med en stor ånghammare. De som nästa dag skulle gå samma öde till mötes tvingades att åse detta. Man stack ut ögonen på höga kyrkliga fäder, skar tungan av dem och begravde dem levande. Det fanns tjekister som brukade sprätta upp magen på sina offer, varpå de tog ut en bit av tunntarmen, spikade fast den vid en telegrafstolpe och tvingade de olyckliga med piskslag att springa runt stolpen tills hela tarmslingan rullat upp sig och offret rosslande fann sin död. Biskopen av Voronezh kokades levande i en stor kittel, varpå munkarna med revolvern för pannan tvingades att dricka denna soppa. I Odessa brukade man koka officerare i en kittel. Andra tjekister sågade av övre delen av skallen och tvang den närmast stående att äta hjärnan för att sedan upprepa samma sak med nästa offer. I Charkov skalperade man folk. I Voronezh placerade man de torterade i tunnor i vilka slagit spik som stack ut från innerväggarna och satte sedan faten i rullning. Man brände också in en femuddig stjärna i pannan på offren. I Tsaritsyn och Kamyshin amputerade man händerna på människor med en såg. I Poltava och Kremenchuk satte man offren på pålar. I Odessa stekte man dem i ugnar eller slet dem i stycken. I Kiev placerade man offren i en kista tillsammans med ett lik som redan befann sig i upplösning, begravde dem levande och grävde upp dem efter en halvtimme. Efter dessa rapporter var Lenin fortfarande missnöjd och krävde: lägg in mer kraft i terrorn. I Petrograd lovade sovjetledaren Grigori Zinoviev
att döda 10 miljoner ryssar och tvinga resten att tro på kommunismen. Under hungersnöden 1921-22 dog ytterligare 5 miljoner 53 000 människor. Alltså lyckades bolsjevikerna med Lenin i spetsen under de fyra första åren förgöra drygt 30 miljoner människor, däribland minst 8 miljoner bönder. Lenin meddelade att det inte fanns några pengar att hjälpa de hungrande med och inte heller att stödja kulturen. Enligt myten tänkte Lenin alltid enbart på andra. Lenin ville döda Rysslands 60 miljoner bönder. Död åt dem, skrek han. Man ansåg att det bland de vackra skulle finnas särskilt många intelligenta människor. De vackra ungdomarna skulle därför förintas som samhällsfarliga. Några så vidriga brott hade man dittills i världshistorien ännu inte beskrivit. Bolsjevikfrimurarna behövde människooffer. Enligt Lenin offrade de folk åt Moloch. Detta avslöjades av den avhoppade bolsjevikerna med Lev Trotskij i spetsen, såg till att Rysslands framstående poet Sergej Jesenin likviderades. Han hade kallat de nya makthavarna för parasiter och sade i sin dikt Skurkarnas land rent ut att den sovjetiska republiken endast var en bluff. Trotskij var en cyniker och sadist av värsta slag. Han brukade ofta avrätta sina offer själv. Han mördade sin gisslan på det grymmaste sätt och han lät även döda barn. Gladeligen beordrade han disciplinära avrättningar. Om dessa grymheter finns det gott om handlingar kvar i kommunistpartiets arkiv. För vad väntade de överlevande? Lenin betonade att han välkomnade olika folkgruppers uppblandning, allt som leder till att olika folkslag blir ett enda folk. Globalism är ju samma gamla kommunism i en annan form. Huvudmålet är att förstöra det nationella medvetandet.